Ja. Är den stark? Nej, den är söt. Sådär. Lite stark alltså. Den var inte speciellt stark, Linda. Den var jättegod tyckte jag. Vi ställer den på golvet då, detta. Ja. Den kan du så Får falla du på. inte ställa dig i det? I ovnen är bättre. Va? Ja, det är därför det var en gaffel kanske det. Jag sätter till, du ska gå dit på. Kim! Våran hemlig. Det är video. Kommer ut på nätet. Vi ska diska. Vad gör du? Kakar du? Diska? Eller kikar då. Inte det då? Ja. Är den stark? Nej, den är söt. Sådär. Lite stark alltså. Den var inte speciellt stark, Linda. Den var jättegod tyckte jag. Vi ställer den på golvet då, detta. Ja. Den kan du så Får du falla på. inte ställa dig i det? I ovnen är bättre. Va? Ja, det är därför det var en gaffel kanske det. Jag sätter till, du ska gå dit på. Våran Kim! hemlig. Det är video. Kommer ut på nätet. Vi ska diska. Vad gör du? Kakar du? Diska? Eller kikar då. Inte det då? आराम से करो ना अस्लान मिशेल आप उसके थक से करो उसको नहीं अभी आपको पकड़ना चलो गिरेगी पीछे खुद उसको भी गिराएगी अस्लान अस्लान छोटे बच्चों को करने दो Okej, jag skär. अस्लान आपने और मिशेल ने नहीं हिला Jag gjorde बस inte. यूसुफ को और उसको करने दो प्रीता Oj. Hilla sitter ner som Josef. हमने नहीं करना. आपने हिला नहीं करना अच्छी क्वालिटी है। किस बात में? किसी में बना ले लाते आदरा में हाँ। Det पूरा प्रोफेशनल है हाँ? Oj, låt honom sitta, bara sitta. Jättebra. Jag är lite på. तो उसको ऐड करके जो है YouTube में डाल देंगे Oj. बेसिकली जो होता है ना जो इंटरव्यू ये टाइप चीज़ें जो होती हैं हाँ। वो होते हैं 2 या 3 कैमरे लगे होते हैं सेम अच्छा। टाइम पीछे मिक्सर लगा होता है अच्छा अच्छा। आवाज़ एक से आ रही होती है तो वो पीछे से कर रहा पीछे से यानी कि कौन सा किस वक्त यानी आउटपुट देनी है था हाँ। दोनों की देनी है या एक बंदे की देनी है Kolla Mischa, kolla. ये टोटल ऑटोमेटिक होता है हाँ। बंद हो गया नहीं बस नहीं
Här är Frida och där är Lillvän. Och där är katten. Katten. Hälsa. Hej, Laila. Michelle. Michelle. Oj, så fina. Så vilket fina hår du har. Oj, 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 så vackert. Tycker jag. Ja. Det är lite Agnes. Ja, många. Ja, 14 stycken har vi. Ja. 14 katter. Du brukar få mat, det kommer inte. Var är alla? Titta, det kommer alla. Titta, det finns flera. Ripson. Rips den här. Vi köpte den och vi köpte den med choklad i. Den här ska ha barn. Ja, Och jättetjock på magen. Oh! Här kommer Fredrik. Han har ont i sina... Det blir flera. Det blir flera. Ja, men Alltid. alltid. Ja, men ställa av. Ni ger bort inte eller? Va? Ni ger bort också. Ja, jag brukar sälja en guldpeng. Ja, en guldpeng. Den ena är Josef och den andra är mindre och Murre. De andra bägge är Urban och Kickis. Fast de är ju här. De är ju springer runt här en dag. Sen har jag 3 stycken som jag har sålt till mina barnbarn och vänner. Så jag har bara 2 små varje så fort de kommer, men som är blöta och så får man ingen känsla för dem. Och behåller man dem för länge så det går inte. Då vill man ha dem kvar. Så är det bara, man blir känsla för dem. Har du hittat en bil nu igen, Josef, va? Ja, det hör de springer runt där under och leker. Titta, titta. Han kommer in. Men låt han göra det. Ja, han har gått ut. Det där, ja. Normalt också är det de jagar kött bara. De får det som är över hemma och så köper jag foder, ibland köper jag mat. Vi jagar dem också. De kommer hem. Näbbmus har de slut, men de äter inte näbbmus, de är giftiga. Man jagar dem. Hålla ner dem eller i tunnan. Överallt, men sommaren här, det går inte. Det kommer en till. Vad jobbar du med? Du bara hem passar barnen? Nej, jag jobbar också Jaså? på läkemedel. De tycker om honom. Han heter Diesel. Diesel. Hon ska ta upp. Diesel heter det. Ja, och han heter Burre. Visa på. Han ska Är ta det upp Diesel? dig. Okej. Gå och visa Ankan. Glida av Så håller så här. Båda händerna. Båda händerna. Akta magen, håll under stjärten Så också. här. Så ska du hålla. Så lillvän. Som baby. Då stack. Vill du gå in i studion? Ja. Man missar säkert en Ja. massa. Ja, ja. Oj! Den här. Frida, vi ska gå i den där stugan. Kom, vi ska titta. Det kommer ut med detsamma. Det ska jag. Utan aldrig när det kommer och då är vi här. Och det är en särskild atmosfär från 1600-talet. Oj. Ja, får vi titta på. Från 1600-talet. Kolla. Lisa Jessica.
Vad gör du, Kakadu? Diska? Mitä du tar? Hej Hampus! Ellsbury fram. Hej hej, Halsbury! Ja. Hej Halsbury! Hej! Kan du sjunga då? Sjunga! Älvsborg. Borås. Men får jag ha hon här? Ja. Men om vill du vara Ari eller hon? Så kan jag vara de här två. Okej, jag ska ha den, okej? Ja, du får ha hon med. Oj! Oj. Hej. Vad ni leka? Leker? Vet inte vad. Eller? Ja. Ni leker. Bra. Alla barn. Det här är bra. Duktig ni är. Nu alla ska hoppa! Alla ska hoppa nu. Hampus, alla kan ställa sig upp. Riktigt med Josef. Oj. Oj, Inte stora barn hoppar.